Sí, horrible. Douglas. C'est un nom de boss pec, c'est fait pas c'est d'être un... nommé. C'est un nom de boss pec. C'est un des plans peu français. Français en mode soda. Your money. Vi är coola, har du sett det? Varför blinkar den? Va? Den blinkar, den blinkar. Varför gör den det för? Det är så att det är skokligt.